Jag som är uppvuxen på det frigjorda 80-talet kommer nog aldrig sluta förvånas över dagens moralhysteri. Igår fick Aftonbladets läsare sig ett gott skratt när de rapporterade om paniken som uppstod på ett SKL-arrangemang på grund av att de utmärkta underhållarna Jekko och Jesse gjorde ett gymnastiknummer. På scenen kunde man se en stång av den typ som även strippor använder. Man såg tydligen hud tillhörande en kvinnas ben, vilket rimmar jäkligt illa med vårt arbete med till exempel separata badtider i kommunala badhus. Hud är inte längre något naturligt och kombineras det här med en stång av den typen som även används av strippor. Ja, moderaten Oliver Rosengren lämnade showen. Citat. Det kändes malplacé och i ljuset av vad som diskuterats tidigare och givet kommunalskandalen kändes det konstigt och inte bekvämt. Ståuppkomiker kan inte längre uppträda på universitet eftersom det orsakar kränkningar, och till det kan vi nu lägga att generation Z inte kan betrakta ett gymnastiskt nummer utan att göra en rage quit.